Ja, nu ska ni få höra en stark historia. Det är Sofie Lexner som jag, som jag har bjudit in. Ett löfte inom ridsporten som hade vunnit många tävlingar i dressyr. Hon är alltså dressyrryttare. Men så hände det som inte fick hända. Hon red på en ung häst och kastades av. Eh, och nu sitter du här. Du bröt faktiskt nacken, ska vi säga. vilket är, låter inte låter klokt. Egentligen, att du kan sitta här nu. Och Ännu mer har hänt, som vi ska visa bilder på sen. Men Du måste berätta först, du är en riktig hästtjej ja. som har ridit hela ditt liv. Ja, jag har ridit hela mitt liv. Jag fick min första shetlandsponny när jag var fyra år. gammal. Oj. Så... Oh. Redan som litet, litet barn så mm. satt jag på häst. Mm. Och där, och sen har du tänkt dig, och tänker fortfarande, vad jag förstår, en karriär inom dressyr. Ja, absolut. Det är mm. mitt största intresse och mitt jobb och mitt liv. Jag är en mm. riktig hästtjej, så. För de som inte följer med ryttar- sporten, ridsporten så väl... Hur långt hade du kommit innan olyckan? Vad fanns du? Eh, ja, jag var med av allanslaget. Mm. Eh, jag hade precis varit i Hickstead och ridit en stor internationell tävling. Och Kommit hem och landat och sen så satte jag mig upp på den här unghästen och ramlade av. Den här unghästen var en häst som alltså skulle ridas in och som var lite vild och sådär eller? Ja hon var lite vild. Jag hade mm. haft henne ett tag så jag kände henne väl mm. dessutom. Och jag hade till och med ramlat av henne förut så mm. det här var tredje gången som mm. jag... Men det här var ingenting som avskräckte dig utan du skulle rida in henne när du bestämde dig Ja, alltså det här är en häst som jag hade i träning, så det är ja. mitt jobb som sagt. Ja, det, så det, mm. är... det hör till din vardag. Absolut, det gör det. Kan du beskriva känslan av att du förstår att det kommer gå illa? För om jag har fattat det rätt så kunde du nästan känna att det här kommer inte sluta väl. Mm, alltså det höll på rätt länge. Hon bockade och kastade sig och jag höll i manen allt vad jag kunde. Men till slut så förstod jag att nu kommer jag dyka rakt ner i backen. Mm. Och jag hinner tänka det och jag hinner nästan tänka på att det här kommer inte sluta bra. Mm. Så jag dök med huvudet före, rakt ner i sanden, och landade rakt på huvudet. Mm. Du hade hjälm, ska vi säga, vilket mm. ju var väldigt tur, annars hade du fått hjärnskador. Men det slutade väldigt illa ändå. För du kände... Du... Vad kände du egentligen när du föll? Eh, alltså, just då när jag landade och så, så Visst gjorde det ont, men det första jag tänkte på äh, men nu att jag upp och rida igen. Mm. Du, det här var ju ingen bra. Mm. Så min första tanke var att jag skulle upp och rida direkt och så har jag min pappa springande bakgrunden. och Sofie, du ligger still nu för att mm. han såg att jag slog i huvudet och mm. det är allvarligt så han sa åt mig att jag måste ligga precis stilla. Men du kände ingen smärta eller? Nej, inte just då. Det var mycket adrenalin och så, så just då kände jag inte det. Mm utan Det var senare jag började få smärtor i min högra mm. självklart så låg jag helt stilla. Mm. Så jag rörde mig inte en millimeter. Men... Och sen kom ambulansen. Ja, det tog väldigt lång tid. Jag trodde ju inte att det var något allvarligt. Utan jag trodde ju då att jag möjligtvis hade en spricka i armen. Det var det jag trodde mm. för att jag hade bara ont i min högra mm. Så Ambulansen kom efter 40 minuter. för Det var inget prio 1-larm. Men när ambulanspersonalen kom så förstod ju de ganska fort att det var än så. Och det var då och då jag måste fick... man lyfta dig försiktigt. Ja, upp. de spände fast mig och gav mig massa morfin. Och mm. eh, ja, så fick jag den här hemska kragen. Och... Mm, vi ser en bild här där du är helt fixerad. Mm. också Du får inte röra dig. Överhuvudtaget. Nej, är det här i, i ambulansen? Jag eller? tror det är precis, precis när jag till sjukhuset. Ja. Och då ligger du eh, skyddad med kuddar. och Allt gäller då att skydda mm. din nacke, för den var bruten det, sig. Ja, bruten. det låter ju som att huvudet nästan har ramlat av. Men det, Jag fick två frakturer i två tonutskott mm. i nacken. Men du hade dem på ska man säga det, bra ställe. Det kunde ha gått riktigt, mm, Det var riktigt ganska till. långt ner i nacken, och det, det är tur. Tydligen. Mm. Så jag var halvt förlamad i min högra arm, mm. när jag kom till sjukhuset och jag kunde inte röra mina händer. Mm. eller mi, mina fingrar i min, hö i, i min högra mm. så Det var det som var det allvarliga, att det hade skadat nerver och att mm. jag skulle bli förlamad. I min Vad tänkte hand. du när du låg i sängen? för Fortfarande visste man ju inte hur det skulle gå för dig. När du låg där, att du skulle kunna sitta så här idag till exempel. Eller? Oh, nej. <laughs> Just då så insåg jag inte att det var allvarligt. Nej. Jag ville med ett plan senare på dagen. Jag skulle till min pojkvän i Norge och jag bad läkaren att skynda sig. på. Mm. Så jag, var inte... jag förstod nog inte att det var så allvarligt. Mm. Sen gick det ju flera dagar, och så. Och då, då insåg man att det här kommer att ta tid. och det här måste jag acceptera. Läkaren har ju uttalat där och sagt att det är ett mirakel att det gick som det gick. Mm. För du kunde jag varit total flamad om du hade hamnat högre mm. upp. Du hade också problem med kotförskjutning i ryggen. Ja, jag har komprimerade kotor mm. i ryggen. Att de har tryckt ihop. Mm. Mm. Men eh, du började så småningom ändå bli piggare. För att det som är så märkligt med dig är ju att det här är augusti vi talar om, i mm. år. Eller förra året. –Förra året, ja. Och Redan i november så börjar du tävla igen, eller så? I november satte jag mig på min första häst första gången då. Ja. Och egentligen, enligt läkarnas ordination så skulle jag vänta ett par månader till. Ja. Men jag var rastlös och deppig så jag var liksom tvungen att börja mm. rida igen. Mm. Och då sätter du dig på hästen och kommer du upp i huvud tänker jag då? Ja, jag kände mig som en gammal kärring när jag mm. skulle upp i saden igen. Mm. Men det, det gick bra och jag hade faktiskt inte ont alls när jag kom Nej. upp i saden. Vad är det för känsla då när du sitter där igen? För det fanns ju ett tag kanske där du tänkte att... Jag kommer aldrig mer gå, jag kommer inte kunna rida. Mer. Ja, jag var ju lite rädd att min högra arm inte skulle bli så pass bra igen. Mm. Det här med och Att jag inte fortfarande har känsel i två fingrar, mm. hur mycket det skulle påverka. Men mm. när jag satt där och tog tyglarna och kände att man var två meter högt upp... Mm. Så, ja, det var fantastiskt. Mm. Det var Mycket rörande. Mm. Det var... Mm. Ja, obeskrivligt. Mm, för det är där du hör hemma känner du. Ja, verkligen. Det är mitt liv. Och ut. ditt liv hade egentligen. Det här är det som du tänkt att livet skulle handla om och har handlat om hela tiden. Mm. Det finns en väldigt härlig bild där du tackar din häst. Jag tror att det är efteråt den här ridturen. Nej inte det. Där har vi bild. Ja, det är charming boy som får en puss på muren. Aha. Och det här hade ingen läckare trott heller. Vad jag förstår att du skulle kunna rida igen. Ja, det. är. Det tog tid. Alltså, det var ju ifall min hand skulle fungera mm. och ifall jag skulle få bestående smärtor i nacke och rygg. Men som mm. idag så, så har jag inte det. Så mm. ja, jag har haft tur. Du har haft en väldigt tur och en väldigt envishet tror jag handlar ja, det handlar om det också. det tror jag också. För det är ju också en träning som ligger bakom det här. Mm. Det är inte bara att resa sig upp ur sängen. Nej. Nej. Du har tränat jättemycket. Ja, det har jag gjort. Men ja. jag hade nog behövt träna lite mer. För att jag har ont i min rygg och så och det jag skulle behöva träna mer. Jag rider för mycket. Än träna just nu. –Okej, okay, Men du kanske kan träna också? Ja. jag ska. Det. <laughs> du, det finns också ögonblick. Vi har bilder från en speciell tävling Det i Göteborg i februari. Och det var då du tävlade hemma för första gången efter mm. olyckan. och Här rider du, och jag tror Hela publiken har ju följt ditt drama. Din pappa förstås finns med, där. vänner. Säkert också, säkert Ja, Det var många på läktaren som jag kände. Och... Vad känner du där? Ja, just När jag rider så är jag nog helt fokuserad på just helt det. Men mm. efteråt, när man har hälsat och är färdig och publiken skriker och applåderar... Så det var väldigt rörande. Aha. Alla grät. Du grät och gråter igen. Nu, nästan. Ja. Hela publiken grät också. för det är klart att... Det här är ju många som sitter i publiken som har följt dig och som också rider eller är intresserade av själva. Mm. Du, hur, hur, vad, vad har du för planer nu? Då? Ska du tillbaka ja. in i världseliten? Så klart! Såklart, ja. <laughs> nu väntar en Tysklandresa till Hagen. Mm. En fyrstjärnig tävling som är första utomhus som kommer ha stor betydelse till det kommande det VM. -et. Så jag ska försöka få till en väldigt bra prestation mm. och så får vi se hur långt det räcker. Och den här träningen då, kan du hoppa över den tror du? du Nej, kanske måste jag göra... måste Det är <laughs> inte lika kul som att rida. <laughs> Nej, jag, tar... jag rider ju gärna en häst extra. Når... Ja, till... än att gå till gymmet och träna. Men jag, jag ska ta tag i mm. det. Annars kanske du inte kommer att nå dina mål. Nej, precis. Mål. Jag, måste. jag måste träna. Vad, vad lär man sig? Du är 28 år gammal och fick en ordentlig... Vad ska jag säga, du fick stanna upp verkligen i ditt liv och tänka mm. efter. Vad, vad tycker du själv att du har lärt dig? Jag har nog lärt mig att ta vara på stunden. Alltså när man vinner en tävling eller när man får beröm eller när man tycker att man lyckas. Att man verkligen tar det till sig. För det är Många gånger så att man, vinner och sen kastar man sig un det undan. och sen går sen Man vidare. Och man måste stanna upp de gångerna och klappa sig på axeln och tänka, det här gjorde jag väldigt bra. Mm, för det gjorde Att du inte det... förut? Nej, inte lika mycket. Jag Fokuserar bara på nästa? På nästa, ja, nästa ja, mer. Eller och nästa. Jag, kunde, jag kunde göra det bättre och så. Mm. Utan, ta vara på de här... Mm. Ögonblicken. Mm. Din pappa som var med när du ramlade och först förstod hur allvarligt det var. Mm. Han måste ju ha varit oerhört berörd när du räddade den där tävlingen. Ja, det var han. Ja. Han är ju alltid med mig på alla tävlingar och hjälper mig som extra tränare när, men inte när min andra tränare kan vara med. Mm. Så ja, det var nog känslosamt för honom. Mm. Du lycka till. När är nästa tävling så du. Vilken... Om två veckor, två åker vi veckor. till Hagen i Tyskland. Är det Tyskland som mm. gäller? Lycka till, och släva inte med träningen! Nej. <laughs> Det har du hört förr. Tack ska du ha.